Men alltså hur många bilar har du egentligen? Jag tror jag har en 61 i fordonsregistret då, men sen är det ett gäng här ute som inte är med i registret då. God morgon! Morgon! Hur är läget? Det är under kontroll. Lite kallt idag är det? Ja, lite småkyligt. Men du, nu står vi ute med massa Volvo-bilar här. Ja, det har blivit ett gäng under åren här. Ja, och inte bara vanliga Volvo-bilar, det här är lite äldre saker. Ja, det är främst stora Volvo-bilar jag samlar på. Det är de med sidventils 6-er i. Men sen har det spårat ur och blivit lite andra bilar också. Volvo-bilar då främst. Men hur kommer det sig att man samlar på de här stora Volvo-bilarna? Ja, hur kommer det sig det? Ja, när jag var liten åkte jag med en Volvo Duett, körde ut jordgubbar då. Började jobba när jag var 7-8 år och lämnade jordgubbar ut i ICA-affärerna här i Norrköping. Och sen har ju farsan alltid haft Volvo då. Och så satt jag och läste såna här ratten-tidningar när jag var 12-13 år då. Då fick jag se de här Volvo-droskorna och tyckte att det var stora och praktiska och fina bilar då. Så började med att jag köpte en sån här Volvo-droska när jag var 24 år då. Och sen har det spårat ur då. Hur många Volvo-droskor har du här ute? Nu är det väl, jag tror det är en 10 Volvo-droskor då. Ja, lite varierande skick får man säga. Ja, den jag har jämte mig här då, det är en 53 som jag köpte 1996 köpte jag den på hösten. Och sen la jag i motor i den under vintern och så regelbesiktigade jag den 97 på sommaren där. Så den har jag kört med som bruksbil året runt sedan dess då. Kör den året runt? Ja. Och så har jag lagt i Merca diesel in då, så det går lite billigare då. Det där är väl fjärde motorn jag har i Merca-motorn då. Men jag hämtade mycket skrotbilar gjorde jag förr då. Då fick man ju de här Merca 300 dieslarna i början på 00-talet då. Så jag samlade på mig några sådana Merca då, så att, som jag har tagit ifrån då. Hur sliter du ut grejerna du? Ja, jag kör runt 3000 mil om året gjorde jag ett tag då. Han har ju fått gått hårt bilen då. Det är ju inte riktigt samma kvalitet som Volvo-motorer med Merca då. Så då får man byta ut dem ibland. Men det var ett härligt skick på den här. Ja, jag har fått varit med som sagt året runt här då. Så att saltet har ju bitit en del på den då. Så att knallar och går. Volvo byggde ju mest taxibilar i början av sin karriär. Så var det mycket taxibilar Volvo sålde då, från 30-talet och framåt. Då. Det här är en 53 års modell. Jag har gått i Norrköping som taxi här. Mellan 53 och 68 gick den här i taxibruk i Norrköping. De som står här i raden det är ju PV 830-modellen då. Det är ju taximodellen. Mellan 50 och 59 tillverkas den här modellen då. De här som står just här är ju likadana då. Det finns 3 varianter av dem kan man säga, 831 eller 832. 832 var ju landsbygdstaxi då, och då var det utan mellanruta och utan pakethållare. 831 hade mellanruta och pakethållare. Och sen fanns det en tredje modell som heter Disponent då, eller 832 Sport hette det. De var maronröda eller mörkblåa. Och de hade en ribba till i grillen och så var det 4 kromribbor i grillen. Och sen var det lite modernare inredning med radio och blanda galon och tyg för att vara. Här har vi en droska med då, en 51 års modell som jag hämtade på Gotland för många år sedan då. Och sen har vi en 50 års modell. Ja, den hittade jag i Hammar utanför Askersund då. När jag kör tankbil då, och då kommer man hem hos bönder och sådär. Och då hittade jag den där och fick köpa den då. Jag köpte den mest för att det var en udda grill på den. Alltså. Så jag köpte egentligen hela bilen för grillens skull. Då. Längre upp där har vi det är också en 50-årsmodell där. Finspång hittade jag den. Den har stått i en lada som har rasat ihop. Så det är därför den är knölig i taket och så. Fronten som sitter på den har ju suttit på min bruksbil då, så den är lite deppig då. Lite smårostig. Men varför åker du runt och hämtar såna här gamla bilar för? Ja, det är ju vackert. Det är väl fina installationer det här med att ha i trädgården. Ja. Och sen kan man ju plocka en annan del också. Någon tar dem ju räddbar med om man blir 200 år gammal kanske man hinner med och rädda ett par av dem. Men alltså hur många finns det att hämta egentligen? Ja, hämta, man får ju köpa dem, men finns det många av dem? Nej, det finns ju inte så jättemånga nu för tiden. Men
I och med att jag åker med min droska dagligen så har man ju fått tips under åren. De har väl hämtat de som är i närheten. Överst här har vi en 54 års modell. Den hittade jag på en auktion uppe i Fjugesta. Den är väldigt dålig då. Det var lite roligt på auktionen där. Det var en ung kille som stod och bjöd på den och han ville ha den här då. Och då frågade jag vad han skulle ha en till och han skulle göra ordningen, sa han då. Eller han skulle ha motorn skulle han ha från den. Men då sa jag åt den att det är bättre att köpa en brandspruta med en ny motor då, för jag har några sådana då. Så då slutade han att bjuda på den här, så den här köpte jag billigt då, för 1000 bara på auktionen. Är det här också Volvo? Ja, det är en 49 års modell. PV modell 61. Det är alltså chassin som Volvo byggde. Så byggdes det ju likbilar och pick-upper och brandbilar och lite allt möjligt utav chassina då. Av olika påbyggare. De är gjorda i 500 exemplar bara då. Oj. Den här har gått på Gotland då, på Årö som en jaktbil och avslutade sin karriär. Jag var och hämtade den där för några år sedan. Den är lite deppig, den är av i ramen och sådär. Det är förlängd ram på den här. Den här skulle jag faktiskt kunna tänka mig att fixa till då. Byta ram på den och sen rikta upp den lite och åka besikta den. Och ha den som man är i övrigt då. Här har vi en PV60, 46 års modell. Den köpte jag som reservdelsbil i Vimmerby. Och jag hämtade den där ihop med en kompis från Vetlanda. Så den har vi plockat i motor och kylare och tank och lite grejer ifrån. Den har gått som taxi i Vimmerby en gång i tiden. Lackad svart och då gjorde de på taxibilarna då på den tiden. Annars så var de blåa eller maronröda PV60. Och ovanför den ser ut att ha fått en liten knuff den framme. Ja, den blivit kvaddad någon gång i tiden och sen var så där när jag köpte den. Så var det inte bättre när jag tryckte upp den med traktorn här då, så då var det väl ännu värre. Men det är också en 46a PV60 då. Maronröd har han varit en gång i tiden. Den går som personbil i Skara någonstans. Och den ovanför såg väldigt lång ut. Ja, och sen har jag en förlängd PV60 där. Den har gått i Gullspång som taxi en gång i tiden. Den här hittade min syrra på ett gärde i Vingåker. Och så hittade jag ramen i närheten med då. Så då plockade jag ihop det och körde hem det. Så den är väldigt ovanlig. Jag tror det bara finns 3 till förlängda då, PV60 som jag känner till. Men varför förlängde man dem? Ja, det var väl för att få överväxeln. Volvo-droskorna fanns ju på den tiden då. Men de hade ingen överväxel. Så vad jag har förstått så går de ju lite fortare de här gör de ju. Förlängde de dem för att köra som taxi med dem då. Så de var till 7-sitsiga. Och det var väl för att få upp farten lite. Och sen är de lite smidigare att köra än droskorna. Här har vi en Volvo-droska PV831 då. 1950 års modell med den tidiga grillen med tänder i. Det var bara de 300 första som hade de här tänderna i grillen. Den här är lite udda i och med att den inte har gått som taxi eller droska då. Utan han har gått på Kungliga centralpoststyrelsen i Stockholm som befälsbil eller något. Så den har bara gått 5000 mil står det på mätaren då. Oj! Så den har inte gått mycket då. Den här hittade jag för ett par år sedan här är vi nu. Det var en kompis i Stockholm som har tyckt att jag ska köpa den här bilen länge och väl då. För han tyckte det var synd att han stod ute. Jag har vetat om den här bilen i närmare 20 år men inte har fått köpa den då. Men sen var min kompis förbi där i Djursholm då och fick se att bilen stod kvar och hans son var på gården där. Så då frågade om han fick köpa. Ja, då fick jag köpa den då av sonen. Nu fick han komma under tak. Tyvärr har han stått utanför en carport där uppe i Djursholm i 20 år. Så att han har ju blivit matt och så. Men annars är han väldigt rostfri och mot hur de brukar se ut i och med att han har gått så lite. Så att han klarar sig väldigt bra trots att han har stått ute. Nu är det Volvo modell större här. Ja, den råkade jag hitta hos en bonde när jag kör olja då. Då var jag tvungen att fråga om jag fick köpa den och det fick jag ju då. Råka hitta? Ja. Så han stod med press över sig över fronten här och sen lite sådär. Så att han har klarat sig rätt bra. Han har stått ute några år då. Han har bara gått 2000 mil då, som militärt då. Så den är lite rolig. Den går att starta faktiskt och köra om man vill. Vi kan prova. Jajamän. Ja, det är miljöklass 1 det här. Ja. Man drar bara 4 liter milen så det står det i instruktionsboken.
Så du det? Det blir ekonomisk bil att köra med det här. Men vad ska du med den här till då? Nej, jag vet inte. Jag tyckte han var så vacker bara så jag var tvungen att köpa. Och sen är det ju lågbilare. Så vet man ju inte om det blir krig, då kan man ju komma ut och köra med en lite. Är det en lastbil till? Ja, det är en 46 års modell. Jag har inte tänkt att börja samla på lastbilar då, men nu kom det förbi en polis här och tyckte jag skulle köpa hennes fars lastbil. Han har varit och köpt delar till den här motorn av mig någon gång, hennes far då. Nu hade far gått bort då, och då tyckte hon att jag skulle köpa lastbilen. Så då var jag och tittade på den och så vart det affär. Men det vart ju 2 fullproppade garage med PV och duett och lastbilsdelar också då, som jag fick ta med mig då när jag köpte det. Så att, ja, det var felet på den här var ju egentligen bara bromsar och vattenpumpen som man hade köpt av mig en gång i tiden, men inte fått dit för han dragit av bultarna då. Så där fick jag plocka dit. Och sen har jag kört med nu. Kört hem isolering och virke till garagebygget här då. Då kommer jag till nytta lastbilen, så den använder jag titt som tätt här nu då. Här var det lite varmare. Ja, lite behagligare. Det är lite höst ute nu. Ja, här har vi en unik bil, en Volvo 1932 års modell. Volvo TR674, disponentbil eller taxibil. Tidig droskmodell kan man säga. Den är ju 7-sitsig då. Mig vetligen så är det enda bevarade TR674 som finns i världen då. Det gjordes väl jag tror det var 119 stycken av just TR674. Så den är lite ovanlig. Och sen högre också, för de hade ju hög hatt, disponenterna på den tiden. Så då har vi lite högre rutor och så då. Så den här gick ju som direktionsvagn kan man säga. Och var hittade du den här någonstans? Den hittade jag faktiskt på museet i Olofström. Och då var inte bilen komplett då. Och jag var halvvägs renoverad kan man säga då. Så jag har ju fått ordnat kofångare och baklyktor och pakethållare. Och lackat skärmar och trösklar och fixat fotbräden lite sån där. Jag är mer för att samla än att skruva, ska jag väl ärligt säga. Men den här har jag fått ihop för det, för skruvat ihop det mesta själv då. Lacken har jag lämnat bort och kromningen. I övrigt så har jag skruvat ihop bilen då. Fixat med bromsarna på den och lite däck och sådär. Fått tag i gamla däck till den som de såg ut då. Så den knallar och går nu. Fått ordning på förgasare och grejer. Det var mycket problem, men det är ju stegförgasare på de här. Det redde jag faktiskt inte ut, så det hjälpte Pelle Lundström mig med. Gamla ordförande för Storvolvo-klubben, och han hade full koll på de här. Så han redde ut det åt mig, så att nu går han jättefint. Men nu börjar vi komma till lite nyare Volvo-bilar här då. Ja, nyare. Den kommer till 39 års modell. Och det är en PV modell 55. En lyxmodell var ju den tiden då. Det är väl 280 tillverkade tror jag det är, sammanlagt då. Det som är lyx är att det är bäddbar inredning och lite finare ratt, och klocka, och dubbla solskydd och handtag på dörrarna på insidan. Det var ju lite lyxigt på den tiden. Men den här är väldigt unik faktiskt. Det är originallack på den. Bilen är helt orörd. Har gått 1300 mil sedan den var ny. Du skojar? Nej, det är den Volvo som har gått minst i världen av personbilar, har vi konstaterat. Så den är med i Volvo-boken faktiskt också. Historien på den var väl att jag fick ett tips om den i Vånga. Jag körde med min gamla bruksbil då. Så var jag där och köpte virke av en farbror. Och då sa han att den här bilen fanns i Vånga och gått så lite mil då. Men han ville inte säga vart bilen fanns där i Vånga. Så när jag var och körde med min tankbil där så frågade jag en bonde där om han kände till den här bilen. Och då fick jag adressen. Då det visade sig att jag varit och lämnat olja på den adressen där bilen stod i garaget. Men jag gick in och frågade där om jag fick köpa bilen. Och då sa han att det är många som har bjudit på den här. Och så fick jag lite historia på bilen, och det var ju att hans far vann den här bilen på något sånt här Folkets Park-lotteri som fanns då på 30-talet. Så det var väl först högsta vinsten då. Och, så den hämtades ut, Lucia 38 hämtades han ut här i Norrköping. Och så ställdes han in i verkstaden där, det var en sån här kopparslagare var de. Hans far och hans bror. Så han ställdes in i verkstaden där. Och där var han ju ståendes över kriget, det kom ju då 39. Så jag tror de tog hjulen på honom då.
Och så fick de inte tillbaka det förrän 1946 och då var ju bilen redan omodern. Och de hade vi inte behov av, men de hade en gammal AA-lastbil, de körde sitt plåtmaterial in i Vånga med. Så bilen var till ståendes. Och sen någon gång på 80-talet då började de åka och besikta den och använda den. Och sen 84 så stod han på samma fläck till jag kom och hämtade bilen. Så då var han inte rörd ur fläcken i det där garaget. Så den har ju stått väldigt bra med och det har ju stått i oljeeldad garage då, i stensatt garage där. Så det har inte ens varit några möss in då, så den har klarat sig väldigt bra, bilen. Vilken fantastisk historia. Ja, och den är som ny inuti, alltså den är helt orörd bilen. Och utanpå med, jag har till och med de gamla ränderna som de gjorde på bilarna på den tiden. På sidan där så är det som en guldränd som är handmålad. Till och med den sitter kvar där. Men här är ju en till samma färg. Ja, maronröd. En fin färg faktiskt. Det här är en PV60 då. De var ju antingen maronröda, mörkblåa eller grönblåa fanns det en färg också. De fanns inte i svart original, men en del målade sig om till taxibilar svarta. Den här bilen har bara gått 3000 mil sedan den var ny. Den är helt orörd invändigt och jag är utvändigt med. Men han fick ny lack faktiskt 92 på grund av att den här originallacken hade släppt bort omkring då. Så det gick inte att ha den kvar, tyckte inte farbror. Så att han lät den lackas om 92. Det går väldigt fint, det är ju överväxel på de här så att man kan ju marscha 90, 100. Man kan komma upp i 120 med. Det är en väldigt trevlig bil att åka i. Det är modern fjädring här på den med spiralfjädrar så att den går väldigt mjukt och fint. Det är som att köra en ny bil. Det är lite mer amerikansk bil här. Volvo kopierar väl Pontiac 39. De är väldigt lika i utseendet. Så det här är ju min tjejs bil. Hon trivs så bra med de här bilarna och köra och så. Så hon köpte den här bilen av farbrorn som har haft den sedan 92. Det är inte många ägare på bilen faktiskt. Första ägaren ägde den fram till 70-talet någon gång. Och sen var det en dam som ägde bilen fram till 92. Och sen så köpte vi den här i oktober 18 tror jag det var. Så den är hon jättenöjd med. Jag har ju en ambulans råkade ramla på här för några år sedan. Vad ska du med en ambulans till? Ja, vad ska man med det till? Det var inte meningen. Jag skulle köpa en huv till en sån här modell 53 jag har. Och så kom jag hem med både huv och en hel ambulans. Råkade det bli då. Det var inte meningen. Det är bra att ha. Det kan vara bra att ha. Det har varit bra att flyttat med och sådär. Stor och rymlig. Jag har även varit på marknaden med i Onnaboda och proppade vi bilen full med grejer. Och sen hade vi husvagn efter och så sålde lite grejer på marknaden där. Så lite nytta har han gjort faktiskt. Men den har faktiskt bara gått 2000 mil där så det är en riktig lågmilare. Gammal industriambulans i Stockholm har stått där på någon fabrik. Så det är därför den inte har gått så mycket. Då. Det är väldigt ovanlig modell då. Det är Nordberg som har byggt den i Stockholm då. Det är ju 810 chassi heter den här i modellbeteckningen. Och då var det att Volvo levererade chassit bara och sen gjorde Nordbergs påbygget sen ifrån torpedo bakåt. Då. Jag tror inte att det finns någon mer som är exakt likadan. Det finns ju likvärdiga ambulanser som andra karosseribyggare har byggt då, med spetsnosmodellen. Den här ska ju snyggas till lite då. Den ska väl bli svart med svarta skärmar och så vit i övrigt. Så när jag får tid någon gång i framtiden ska vi återställa till ambulans. Sen har vi väl den första Volvo Droskan jag köpte faktiskt. Den köpte jag 94. Och det här det börjar då? Ja, det börjar på det. Jag har haft lite Ford Anglia och så innan då, men det var första riktiga Volvo då. Den har ju 50-ans grill som är väldigt ovanlig med tänder i grillen här. Droskan såg ut som ambulansen innan, så här spetsig i fronten då, fram till 39. Men så tyckte Volvo att de såg alldeles för omoderna ut, Volvo-droskorna. Så då moderniserade de, så att den här fronten kom ju 1950. Och den påminner ju mycket om PV:ns front då. Fast den här är några storlekar större. I övrigt så är ju bilen samma kaross och så från 1939 när de kom de första de här droskorna då. Så från torpeden och bakåt så är det ju taket och dörrar alltid gjort i samma press då, från 39. Och så såg de ju så tills de slutade tillverkas 50, ja de sista kom väl ut 58 tror jag. 140?
Ja, Nu har du ju hoppat långt i... ja, Vad händer nu i samlandet? ja, det var väl en bekant här som vars granne kom och frågade om de ville köpa en 140. Men han är ju Saab-fantast, han vill inte ta en Volvo. Så att, då fick jag äran att köpa den här bilen då. Det är en enägarbil då, så en farbror som ägde den. Fram tills han dog, jag tror det var 01. Då skulle dottern ta över bilen. Men då så gick det väl illa så hon skrapade bilen på ena sidan och knäckte dörren på andra sidan. De skulle backa ur garaget. Sen så vart han ståendes bilen där då. Nej, då fick jag köpa den då. Så jag har fixat till det där skadorna som har varit på den. Men han var väldigt fin bilen. Han har gått 20 000 mil i och för sig, men pedantskött. Många lager underredsbehandlingar på den, så det finns inte ett rosthål. Men jag har ju riktat upp den och lät den lackas. Riktigt skaplig. Överdragsklädsel har suttit in sig när man är i bilen. Och kofferten var precis full med reservdelar till bilen. Och nya strålkastare och ja, allt möjligt så låg det i kofferten på den. Så det är lite roligt. Det är 68 års modell. Jag har en som är tillverkad 66, men de heter ju 67 då. Så det här är ju andra årsmodellen kan man säga. Vad är det där för bok? Skrotbilar heter han. Skrotbilar? Ja, skriven av Anders Björklund. Han tyckte att jag skulle vara med i en bok här, så att han har skrivit en bok här. Vi är väl 5-6 original är vi med i den här boken. Då. Så samlar på bilar och skrot i övrigt. Han här och fotat och skrivit lite här då, om min samling. Men finns den här att köpa i affär? Ja, den här finns på bokhandeln då. Om inte annat kan man beställa den. Gillar man gammalt skrot så ska man nog köpa den här boken och läsa. Ja, ett bra julklappstips. Men du, nu hinner vi tyvärr inte mer. Nej. Så vi får fortsätta i nästa vecka. Ja, det kan vi göra. Vi får säga på återseende då. Det får vi göra. Bra, hej!